Hej på dig, Fredel. Right. Så välkomna till en fredagsversion av Komenist-TV. Hoppas ni har en bra dag. Så gör vi. Hej Socker-Anna, du kom hit ändå. Du har inte somnat. Jag är imponerad. Fantastisk låt. Jag älskar att du har börjat se oss. Visst är det en bra serie? Jag säger det, folk som inte har sett oss har missat någonting. Oss är amazing. Det är en fantastisk serie. Hej Sunshine Jonas. Vi börjar lite lugnt tänker jag. Så musiken får vara på ett litet tag till.
Vi börjar lugnt säga, som att jag hade någon form av bombshell som skulle komma idag. Det har jag inte. Alltså pretty much allting jag har sagt hela tiden har stämt. Så att jag inte... Någonting jag har en ny Kongstrong. Det är en ny smak. Och jag vet inte vad det är för smak. Så vi ska testa den, tänkte jag. Ja, det har jag gjort. Jag åt... till frukost åkte jag till Östgöta Rasta. Som gjorde en helt fucked up god stekt ägg och pannbiffmacka. Sen käkade jag min matlåda. Som var spaghetti kött förstås. Och sen så käkade jag ugnsstekt potatis, bearnaisesås och fläskkotlett. Och nu är jag här. Det var gott. Allt var gott. Jag är lite sugen på att testa den här. Jag tänkte att vi skulle göra. Jag tänkte att vi väntar in lite fler tittare innan vi gör det. Jag har också funderat lite över kameravinklingen, hur jag ska ha den. Och jag funderar på om jag ska flytta ljuset lite. Mycket händer här i studion. Ni får säga till om ni inte ser mig eller såna grejer, men whatever. Ja, ny stol. Så jag har en ny datorstol. Ska vi se. Så jag har kabel nog att visa. Så jag har en ny stol. Här har ni den. Den är jättefin. Den har kuddar och grejer. Den har jag inte haft förut. Den har en goat. Grejen var så här att jag tänkte att jag skulle ha bytt ut min gamla gamerstol mot en Biltema gamerstol. För att jag har ju en sån här grej att jag byter ut allting mot Biltema. Mitt tangentbord Biltema och så här, och jag tänkte att jag skulle byta ut min mus mot Biltema och min stol. Men problemet var att den här stolen var billigare än Biltemas. På grund av att Digamax hade en kampanj. Så då kunde jag inte riktigt göra det. Så det får bli nästa gång. Så det får bli Biltema nästa gång. Den här stolen verkar nice. Den verkar väldigt nice mot mina skulderblad. Vilket är ett stort problem i mitt liv. Faktiskt. Verkar jävligt nice på det. Så det ser jag fram emot. Och jag har ju inte det i min egen stad, och du vet ju själv, Anna. Får ju åka någon annanstans. Tanken var ju mest att idén var att jag skulle bevisa att Game Gear inte är så fantastic. Tangentbordet har ju visat det hittills. Jag har ett Biltema gaming tangentbord som är mekaniskt, och det är fine. Det är bra.
Ja, lite mer far off för dig kanske. Norrlandsavstånd, ja. Okej. Jag tänkte att innan vi drar igång den här streamen på riktigt, eller på riktigt, jag tänker inte köra seriöst idag. Jag har både öl och whisky och dricka upp och grejer. Men Burger King, din story om Burger King är så sad, saker Anna, att jag vet inte hur ni har lyckats. Ni har förtjänat att ni inte har Biltema. Hur fan kan ni, om ni inte ens kan hålla igång ett Burger King, då kan ni fan inte hålla igång ett Biltema. Det är bara sanningen. Det är bara sanningen, Anna. Det är bara sanningen. Du och Tim borde ha gjort mer. Sandy är oskyldig där. I alla fall. Jag har en Kong Strong här. Den har inte jag testat förut. Så jag tänkte att vi skulle köra ett test på den. Och jag tänker att jag ska prova min funktion. Där hade vi funktionen. Nu blev det större. Min Kong Strong. Det här är en ny Kong Strong. Den heter Wild Power. Jag har aldrig provat den förut. Den säger också den är Urban Classic Energy Drink. Och jag vet inte, den... Ja, vänta. Ja, det blir det. Vadå, säger ni att ni inte hör musiken innan? Okej, ja, för att jag bytte scen. Och i den andra scenen så var det en volym högre. Nej, för att ni knappt ska höra den när jag pratar. Jesus Christ, ni klagar alltid på att ni aldrig hör mig. Så jag försökte göra stämning. Herregud, jag kan... Fuck it. Jag orkar inte med. Ät min röv. Jag tänker äta... Jag tänker inte äta. Jag tänker dricka den nya Kong Strong. Okej, nu förstår jag vad han menar. Ta det inte så hårt. Ta det inte så hårt. Kolla här, så här. Yeah. Inte att jag tar det hårt för att det här är en grej jag försöker lösa, som jag alltid hör från folk. Jesus. Okej, så jag löste. Kong Strong, nya. Det smakar Red Bull. Det är där de menar med Classic Urban. Så de menar Classic Urban är, alltså, det är Red Bull. Det smakar exakt som Red Bull.
Men jag tycker om det här. Det var nice. Det var inte illa alls. Så Urban Classic betyder Red Bull. Så när ni köper en röd Kong Strong så smakar den som Red Bull. Eller typ Power King eller vad ni vill. Jag föredrar de andra Kong Strong. För vi är Kong. Lidl sponsrar inte mig igen. Follostan, välkommen för övrigt. Och tack för dina 15 streamar som du har tittat i sträck. Jag är stolt över er som har varit här i 15 streams. Jag förstår inte varför ni gör det. Så värt är det inte. Så kul är det inte. Så rolig är det inte. Jag kommer stänga av musiken nu. Boop. För vi är liksom beyond förberedelser. Eller vad man säger. Det roliga. Så går vi tillbaka till det här. Nu går vi tillbaka till det tråkiga allvaret. Det är fredag i alla fall. Så vi kommer att inte vara fullt så seriösa som vi brukar vara. Det har säkert många andra goda kvaliteter. Jag har någon god kvalitet tror jag vet inte. Mitt ETC, jag vill till ETC. Problemet med sommarvikariatet är att man borde vara utbildad journalist, vilket jag inte är. Jag hotade annars Max med att jag skulle söka det, vilket han tyckte var kul. I alla fall, så vi har en nyhet idag. Innan vi går på aliens och allt så här så har vi lite seriösa nyheter. ICJ gav idag en dom mot Israel och den är inte i favör till Israel. Jag tänker inte läsa några opinionstexter än. Jag har inte läst igenom hela dokumentet än. Så vi ska vara helt ärliga med det. Men det finns några stipulationer i det här dokumentet som jag fastnar vid. Några av dem är, när ICJ dömer Israel just nu, så är det att man ska då dels förhindra fortsatt dödande av civila. Man ska tillåta full tillgång till att förnödenheten når in. Det vill säga man ska öppna vägar för förnödenheten att nå in till Gaza. Och man ska dessutom spara alla dokument på orders. Och så här. Folkstam, nej, du misstolkar. Folkmördare lite mindre är inte samma sak som det de ber om. Så de ber om att förnödenheten ska komma in, men de ber också om att alla bevis på ordrar. Vem var det som följde nu? Förlåt. Sweden Official, tack för att du följde mig. Man ber också att man ska spara alla bevis på ordrar och såna här grejer som sker under den här tiden. Det vill säga att och Israel ska kunna svara inom en månad på det här.
Israel har ju redan sagt det. Och men kolla, du missförstår idén. Du missförstår vad Israel säger. Ja men alltså, kolla så här, grejen är så att om Israel väljer att fortsätta med det här utan att producera de bevisen som vi vet finns, då kommer det bli ytterligare ett problem och någonting att ta upp någonstans. Ja okej. Kolla, jag är bara en liten plebej. Men min tanke är så här, det Easy säger är så här, att om någonting saknas ifrån det här, då blir det problem, okej? Okay? Swin Official, ja, Israel borde sluta. Vi är alla i den här kanalen allt för att Israel begår folkmord. Men grejen är så här, det Easy säger är så här, att ni har 1 månad på er att städa upp er skit, annars kommer vi efter det. För grejen är så här, jag tror inte att, för att det här är en dom som är, även om den verkar betydelselös och även om Israel skiter i den, så är den inte betydelselös för diplomatiska förhandlingar. För vad man än tror och tänker att en nation kan göra, så är det lite folk kan göra när det finns internationella domar emot whatever. Israel är en terrorstat, jag håller med. Jag försöker bara säga så här att det är inte små krav de ställer. Även om det bara är krav. Och även om Israel kan ignorera de här kraven. Det är ingen dom som Israel måste följa. Så måste man förstå att de diplomatiska ramifikationerna det här kan ha är enorma. Och vi ska komma ihåg det. Att det kommer komma till en punkt där folk måste säga vi kan inte ha med Israel att göra längre. Det är liksom så här. Du kan inte, när de har sagt det här, då har de sagt till Israel så här. Jag är 100% för Gaza också. Jag vill bara att ni vet det. Men så här, den här domstolen har sagt så här. Israel, ni måste inom 1 månad upphöra med all form av hinder för humanitär hjälp. Ni måste också spara alla dokument gällande Gaza den här månaden. Sen kommer ni tillbaka till oss och vi kan lägga en ny dom på det. Jag tycker att det är hårt. Alltså förstår du vad jag menar? Det är inte hårt. Men det är hårt. Jag tycker så här att även om domen är lite vilseledande vek, så det är ändå en dom. Förstår du vad jag menar? Det är någonting jag arbetar med. Det är någonting man måste utgå ifrån diplomatiskt från andra länder. Och även om vi vet att USA inte kommer bry sig om det här. Exakt, Follostan. Det är en väldigt bra grej. För media typ i Sverige har inte brytt sig ett skit. Så att domen i sig gör ju att det finns inte längre förnekande om vad som sker. Du vet, det finns på en internationell rättslig nivå att det är det här som sker. Jag tänker att det rätten gör är att okej, vi kanske inser att ni inte inser vad det är ni gör. Vi säger att det är en grej. Men då har ni 1 månad på er att berätta varför ni inte gör det ni gör. Det borde inte vara några problem, eller hur? Det är lite som att be någon att det är lite som att be någon att säga typ okej, så du har inte gjort det du har gjort. Men berätta för mig varför jag har de här bevisen och varför de inte stämmer. Och då är det liksom, jag tror att det kan bli bra. Jag
jag är lite hoppfull, men det är klart jag inte är optimistisk. För det har jag väl aldrig varit i den här kanalen. Men lite hoppfull ändå. På att det här kan dra lite diplomatiska liksom, problem för Israel. Och framförallt att det kan leda till en geopolitisk ändring i hur man ser på Israel och Gaza. Tänker jag. För att det börjar bli lite svårt att hålla den linjen Sverige håller. I alla fall. Fick spig, exakt. Det är det jag pratar om. Det är den, jag tror att om vi ska prata geopolitiskt så är det den effekten man är ute efter. Förstår du vad jag menar? Det är liksom... vi vill ha lite förklaringar på saker och ting. Hörru, hur kommer det sig att din telefon pingade precis vid offret här? Det var ju lustigt. Och det var när offret dumpades. Och inte när mordet skedde. Det var ju lustigt. Du vet. Jag tror det är lite den effekten man är ute efter. Jag ska inte säga helt klart att det är det. Men jag säger att jag tror att det är det. För att jag tror att Israel inte kommer kunna producera det ICJ ber om. Och det kommer vara ett problem. Och vad det problemet innefattar, det kan inte jag svara på. Men så kan det alltid vara. Det är alltid jobbigt när man gör det. Senast jag hörde den ursäkten, det var från ISIS. Men sen då, vad har vi för andra nyheter? Jo, Trump har vunnit New Hampshire. Alltså grejen är så här, jag har fått mycket emot mig att Trump inte har försprång. Jag tror att det är lugnt. Mina känslor säger att Biden inte har mycket. Det är min take där. Vad har vi annars för nyheter? Exakt, fick en spik. Det är vad jag tror också. Ja. Nu är DeSantis inte med i presidentracet längre. Så att honom kan skita i.
Jag tycker inte det var oväntat. Det var mer... Han hade en stjärnstart som han bara pyste ur ifrån. Jag håller med Bollo King. Kolla här, tro mig rätt. Jag föredrar Biden framför Trump. Men... lesser of two evils, antar jag. DeSantis kan ingenting. Han är Trumps troll. Han är lite troll. Det är mycket konstigt att ha Biden som kandidat. Jag tycker det också. Jag tycker att Demokraterna borde normalt satsa på någon yngre. Men det vågar de aldrig göra. Anna! Jag har hört en kommentar om det. Ham sandwich. Jag har haft en kommentar om det. Jag hade det på Blue Sky. Ska vi se. Hur långt bak måste man gå? Jag måste ju gå skitlångt bak för att jag skriver så jävla mycket. Men jag hade en kommentar om det här igår. Här är den. Här, jag hittar min kommentar, ta det lugnt. Vart är den? What the fuck? Där. Jag skrev I mean it's from Australia and while the US have random abominations of food out in the wild, the Aussies are just taunting the creation at this point. Nej, det är bara mockery of God. Mockery of God! det var australierna.
Ja, USA är lite mer uncanny valley. Australien gör bara en del av sin egen identitet att mobba matkultur överlag. Det är liksom... Det är liksom sådär. Hej Mia. Vi ska gå till spöken alldeles strax. Klockan är inte så mycket, men för spöken måste jag gå och hämta en öl och sådana grejer. Men vi ska gå till spöken alldeles strax. Så gå ner och hämta din eldpinne. Glöm inte din eldpinne. Så är vi på spöken strax. Skaffa en eldpinne och gå ut i skogen och hämta en eldpinne! Jag ska hämta och julsiden. Det är januari, gumman. Jag ska hämta min eldmachete. En dag ska ni få se den live i stream. Jag ska hämta öl. Och sen ska vi göra så här. Vi ska gå ifrån seriösa grejer. Och så ska vi streamen, jag och streamen, bli fulla tillsammans. Genom att kolla på spöken och aliens. Vad säger ni om det? Tycker ni det låter bra? Jag tycker det låter bra. Jag tycker det låter kul. Så kan vi köra ett tag till. Ja, du dödar den bästa pinnen. Hur känns det, Anna? Jävla förrädare. Jävla pinnmördare. Ja, du borde hämta en dryck. Ja, du är hemsk. Du har mördat en pinne. Tänk om den kommer och hemsöker dig. Vad gör du då? Vad gör du då? Vad gör du när den kommer hem? Vad gör du när den kommer och hemsöker dig? Vad gör du då? Ni är så ouppmärksamma i den här chatten. Men du ignorerar en bra pinne. Jag vet inte om man kan förlåta det. Men du då egen präktig. Vad fan ska du göra? Men vi hämtar dricka. Jag kommer alldeles strax tillbaks. Vill ni lyssna på Pokémon? Ni får göra det under tiden.
Ja, jag är tillbaks. Men så här, ni har fortfarande tid. Alltid Pons. Det är inte alltid Pokémon. Förra gången hade jag Zelda. Det är ert problem. Ni är så griniga. Det var all Kongstrong. Hej Daniel. Jag har en unhinged Sinter. Cider. Förlåt. Sinter. Det låter som något från Dark Souls. Ufon har det. Ska vi kolla på paranormala grejer? Spöken. Det är spöken! Det är spöken. Det är spöken. En stund i alla fall. Det är spöken. Här har vi en video att kolla på. Nu ska vi kolla på grejer. Tack Pokémon. Vi skiter i Pokémon nu. Så vi börjar med det här. Jag ska bara hälla upp en öl. Hej Seo, vi kollar på spöken. Vibar. Det är nog min chatt där disconnecten är så stor mellan mig och någon som bara skriver vibar. Och ändå ligger vi. I alla fall. Okej, så här. Jag hittar. Ja, det ligger och vibar. Det är lugnt. Slut skriva vibar. Nej, Daniel Blixt. Jag tänker ta bort det. Jag kan inte ta bort det. Varför är jag inte mod i min egen kanal för? Vad är det här? I alla fall. Ja, det finns snälla spöken. Okej. Okay. Vi gamar. Okej. Okay. Vi ghostar. Vi ghostar dig som gamar. Ja, man får chilla. En redo för spöken. Vi börjar då. Top 20 paranormal events caught on camera. Nu kör vi. Normal lives. Work, hanging out, then it's back to the house, but every now and again we're reminded that things are definitely not what they seem. By the way, det där är från filmen Paranormal Activity. Jag vet inte vilken. Men typ 2-3. For many people, explaining some of the footage you're about to see would be downright impossible. Fortunately, we have the footage to back the claims up, and even for the most ardent skeptic, these clips are about to turn you into believers in the fact that our world is weird.
because these are some of the scariest and yet most unexplainable events ever. Okej, så de har inte börjat visa klippen än. As we have a look at 20 De bara visar så här caught on camera. grejer. Number 20, a spooked cat. To kick things off, we'll take you to Ontario, Canada, where a cat mother caught some really spooky stuff going on in her home. Kathy Gallagher, a 45-year-old lady, made headlines in 2022 when she claimed that she had gotten evidence of the supernatural. At the time, she explained that she had just moved into her home in Ontario and that she had noticed a lot of strange things going on. She was especially spooked by the fact that objects appeared to simply be moving on their own, and weirded out but still determined to get to the bottom of it, she decided to set up CCTV cameras at different parts of the house. On one fateful day, she would appear to find what she was looking for. Her cat, interestingly named Salem, was sitting on its own staring at two nesting dolls when it suddenly got up and ran. But if you take a closer look at the footage, you tell me that you don't see something jump out from one of the dolls' bodies. As Kathy explained, the doll had actually belonged to her mother, and it dated back come to on, the dude. 1950s. The family heirloom or not, I don't think that doll would be in my house much longer after that. Number 19, the Dobby mystery. You know how certain things Håller med suddenly egenfläktig. begin to turn up once more people believe in them? Well, it appears that J.K. Rowling's Harry Potter series has become such a cultural icon that we're now seeing characters from it literally come to life. Åh, Back in käften. 2019, Vivian Gomez, a woman based in Colorado Springs, raised a huge alarm after she claimed Läs en annan bok. Jag ber er, läs en annan bok. God! that she had seen footage of a creature that seemed to look suspiciously like Dobby the Elf, the popular character from the Harry Potter movies, and to make things even more interesting, she literally presented proof. As Vivian would explain, the creature had opened a door at her home and had come out. Then it sauntered onto the driveway and did a quick frolic before vanishing into the dead of night. Sadly for her, she was unable to actually find additional footage of her CCTV. Åh nej, han har rymt! Han snodde en strumpa! Fan! So it just cut off at that point. Now, I know that you can't blame the camera at this point, but I really wish that it had just stayed for a little while longer. Some people claim that the figure could have been Vivian's 9-year-old son, Bobby, just goofing around, but considering that the figure looked really lanky and had very bowed legs, I would doubt it. Perhaps the Dobby is real after all. Number 18, The Great Ghostly. Now, if you're a fan of literature and classic films, then you probably were a fan of The Great Gatsby, the magnum opus of F. Scott Fitzgerald. Yeah. The book is one of the best-selling titles of all time, and it was also adapted into one of the most entertaining movies of our time, starring Leonardo DiCaprio and Tobey Maguire. While many of us have been thrilled by The Great Gatsby, one of the most intriguing characters in the film was, of course, Daisy Buchanan. She was the leading lady in the movie, and many believe that her character was influenced by Ginevra King, a socialite that lived between 1898 and 1980, and who was rumored to have had an affair with Fitzgerald. In 2018, a woman named Christy Ranieri was on a walk close to the summer house owned by King when she spotted something strange. As she would explain, she had stopped to take a selfie when she got home and examined the picture. Oh, fuck What do me. you know, there was something that looked like a ghost peeking out behind her. As Christy would explain, that can only be the ghost of Ginevra King, showing that she still is very much roaming around the world. I have my doubts, but I'd sure love to hear your thoughts on this one in the comment section down below. Number 17, aching for a haircut. Now, normally, if you go in for a haircut, you know what to expect. People like you seated in front of mirrors getting their hair done. But on this day, I don't think the guys at this particular salon expected what they got. This clip, taken back in 2010, shows the moment that something truly spooky happened at a hair salon. According to the salon's owner, he had actually been a bit skeptical about installing cameras, but ended up being glad that he did. You'll notice that the entire salon, only a woman is getting her hair done, with 2 seats being empty. And then if you take a good look at the chair in the distance with the dark blue cape,
I mean, first of all, the chair raised up by itself as if someone had stood up from it, and then the cape kind of shrinks inside instead of falling down. The entire thing was crazy enough to scare the guy sitting close to it, and to be honest, I would be out of there as well if it were me. Oh, come on. Number 16, the thirsty ghost. You know that feeling when you've been saying something to someone, but no one ever believes you until you show them proof? Well, you can only imagine how vindicated this woman must have felt when she finally caught some paranormal activity in her home on camera. Back in 2012, Donna Ayers began raising an alarm about the different weird activities around her house. That included, and especially, Snälla diska muggen. Snälla. Looking to really nail the proof, she decided to take a video recording, and right on cue, she captured something, literally in her kitchen, that decided to move a cup. Oh my gosh. The surface isn't wet or anything, it's all dry. So there's no reason for it to be moving. To cover any bias, Donna did show underneath the platform where the cup was to reveal that there was nothing there. So the question remains, what on earth was actually moving that cup? According to the lady, she believed that she was being haunted by her late brother. If that is the case, I wonder if the guy's just thirsty and crazy. Yeah. I mean, Det är alla bakterier under så här som bara har byggt ben och bara går iväg med muggen. hey, when you've got to quench your thirst, you've got to quench your thirst, right? Number 15. Messing with a victim. Vänta, jag vill bara kommentera så här. Vad är det här för empty space du har i ditt kök? Vem har modellerat kök? Varför saknar du ett skåp? Varför saknar du ett skåp för, gumman? Gotta quench your thirst, right? Number 15. Messing with a victim. Most people who experience paranormal activities tend to have first-hand experience literally on their own, and that experience can be quite harrowing when you're by yourself. Now, for a perfect example of this, we'll take a look at this guy. The clip, which was taken in November of 2017, shows a guy working late at the office when he suddenly hears an alarm going off. Jaha, okej. Det är väl inte ovanligt. Det händer. As the clip will show, he decides to go and check it out, and eventually came back thinking that he was done, but little did he know that whatever was behind the entire thing was not done messing with him. Visibly scared once again, the guy decides to go and check out what's happening. I don't know what happened behind the camera, but he was so spooked that he literally hightailed it out of there and ran away. I don't think that he'll be coming back to work the next day, though. Number 14. Ghosts in school. If you're a parent, you must have heard your children... I don't know what happened behind the camera är också kodord för någonting vi klippte nu och någonting nytt klipp. Give some funny reasons why they don't want to go to school, like it's cold outside or they feel sick even when they're not, or perhaps the bus driver's just mean to them. Well, what about it if the school is haunted by a ghost? Back in 2017, CCTV footage would show a weird moment when things began to get kind of spooky at a middle school in Ireland. As the footage would show, things began when a backpack suddenly flew off the top of a locker. Then, as if that wasn't enough, one of the posters on the wall decided to take a trip to the ground as well. 26/10/17. Det här låter som ett Halloween-prank. Förlåt. Det här låter som ett Halloween-prank. And for a third act,
the chairs in the hallway started moving on their own. According to reports, the school in question had long been rumored to be haunted because the land on which it was built used to be an execution ground for criminals. But it looks like the guys are hunting for some vengeance and taking it out on those poor school materials. Det är Halloween. Number 13, Ghost in the Crib. Being a parent can be challenging. You're constantly looking to protect them from harm. But while maintaining your children's safety from physical danger is pretty easy, how do you protect them when there's harm from the other side? Back in 2019, Josh Higgins and Heather Brow, a couple based out of Michigan, made the news after they had shared footage of what they truly believed to be a ghost that was haunting their little girl, Lily. As the parents set up a camera to monitor their daughter, they would be shocked to find what appeared to be a Vad är det för shit-kamera ni har köpt? Ni kan inte ens se er dotter i bild. Vad är det för skitkamera ni köper för att övervaka er dotter? specter moving through her room. And as you would expect, it startled the little girl. Couple's nanny cam video a few weeks ago, what appears to be something moving in front of the baby crib. The parents added that the ghostly shape had been assaulting them. Vi ska komma ihåg att alla gånger Stephen King har gjort den förklaringen är av koloniala anledningar. Så Stephen King har aldrig gjort den förklaringen av att det bara är så, utan det finns koloniala anledningar till varför det är så. Vi ska komma ihåg det. Så även om det är en rolig bortförklaring så har Stephen King åtminstone haft en förklaring till varför det är så. Det har aldrig varit bara att det är så. Jag vill bara klargöra det, för att jag vet att det är ett vanligt skämt att Stephen King, du vet, lägger ställen på the Indian Burial Grounds. Men oftast har det av en kolonial förklaring till sig varför det är så. Inte bara att det är så. First the daughter and then Heather herself. It scares us that it could do something else. I mean, there was even an... Jag tror att till och med Pet Cemetery i boken har en kolonial förklaring till den indianska graven som då är det som blir Pet Cemetery rent generellt. Eller varför the ground is sour på grund av kolonialism. Så jag vill bara säga det så här. Stephen King, han är fine med sina förklaringar varför det här händer. A morning that I woke up and I had felt like something was around like someone's hands were around my neck. And according to paranormal investigators that were brought in to check out the scene, the man who had originally lived in the home had taken his own life, so it appears that his ghost may have had unfinished business in the home. Alltså förlåt, men... Seems like it might be the scene. The man who had originally lived in the home had taken his own life, so it appears... Jag hade också tagit mitt liv om jag hade köpt det här huset. Vad fan är det här? That his ghost may have had unfinished business in the home. Seems like it might be time to move out a little earlier than planned. Number 12, the haunted pot store. Back to stories of ghosts that might be trying to make contact with the physical world, our next story takes us to Oregon, where the owner of a dispensary claimed that his shop was apparently being haunted. In 2018, a man named Andy Gomez, who owned a pot dispensary, claimed that he had substantial proof that his shop was being haunted by ghosts. And for that proof, he showed this surveillance footage. And just watch the pot jar as it suddenly begins to move while he's arranging them. Men kolla, så här, varje gång de här grejerna, så här, jag ska visa en grej. Vi kollar på det här igen. Vi kollar på det. Just watch the pot jar as it suddenly begins. Varför rör sig alltid de här grejerna som att någon drar en tråd och tar ett nytt grepp? Har ni tänkt på det? De rör sig alltid på det sättet. Det är som att någon börjar dra en tråd, sen tar ett nytt grepp. Och det är så de rör sig. Förstår du vad jag menar? Was being haunted by ghosts. And for that proof, he showed this surveillance footage. And just watch the pot jar as it suddenly begins to move while he's arranging the place. To make things worse here, Andy added that he had felt a weird presence while the whole thing was happening.
as it was happening, I kind of felt like somebody was standing next to me, or like Shut somebody the was, like, fuck up. right here. And if that wasn't enough, check out the jar with the pens on the counter. Now keep in mind that this is a pot dispensary. Any doctoring of surveillance footage could land the guys in jail. Could we have a Bryr mig ghost inte, looking jag- there? Just det- simply burn some trees? Who really knows? Number 11, ghost feline. Now for something that just can't be explained anywhere, take a look at this piece of footage. Captured in 2019, this footage shows two cats sitting calmly on the front porch of their owner's home. It looks pretty chill. Well, you're about to see something weird though. Suddenly, one of those cats appeared to have been scared by something that was coming out of the shrubs close to the... Okej, men så här. Till att börja med. Du har 2 katter här ner till. Du har 2 katter här ner till. Du har en katt här ute. Och vad det där är, det vet jag inte. Kanske en sten. Men du har 2 katter här och en katt här ute. Den här katten nämner han inte. the two of them, and that's when it decided to run for the hills, leaving his partner alone. But just as soon as the cat takes off, it seemingly vanishes. Now, where did he go? Did he Och där har du en pungrotta. Där kom en pungrotta ut. literally turn into a firefly and float away? Where on earth did it go? Vänta, har de här personerna sett det här klippet eller? See something weird. Okej, så vi tar det här klippet från början nu. För det är det dummaste jag har sett. Okej, så vi börjar klippet med att han pratar om de här 2 katterna som sitter här nere. Så har du en katt här uppe. Han påstår att den ena katten, den här, springer iväg och försvinner. Though, suddenly one of those cats appeared to have been scared by something that was coming out of the Hon kollar rakt hit. Den här katten kollar rakt hit, eller hur? shrubs close to the two of them, and that's when it decided to run for the hills, leaving his partner alone. But just as soon as the cat takes off, it seemingly vanishes. Now, where did he go? Där kommer en pungrotta ut. Eller ett pungdjur. Eller hur man vill översätta possum. Den här katten upptäcker det. Go? Did he literally turn into a firefly and float away? Where on earth did it go? The craziest Wow, missed this clip, dude. thing was that the feline's partner seemingly just looked unbothered about the entire thing. Either the cat was on his own wave, or he'd probably seen his partner do that before. But either way, it's some crazy stuff if you ask me. Number 10. Ja, precis. Superhuman speed. You'll probably want to buckle up for this one because it's the type of thing you'll need to see to believe. In 2019, a mysterious video made the rounds that showed what appeared to be a superhuman or ghost figure saving a lady's life. The footage, which was from a local CCTV camera, showed the little unsupervised lady trying to cross the street on her own. Obviously, things like this will rarely end very well, and for a time, you kind of get the feeling that she's about to be hit. And then all of a sudden, a figure comes and grabs her literally out of nowhere. Fake. Nobody knows what the figure was or even how it managed to make the most unbelievable Förmodligen från en film. rescue you'll ever see. But whoever or whatever that thing was, thank goodness it was in the right place at the right time, because the entire situation would have definitely gone south if it hadn't happened. Det är förmodligen från en film. Number 9. Talking to nobody. One of the most challenging jobs is that of a security guard, especially if you work in a Shut the fuck up. public place and need to deal with different types of people daily. However, what if you had to deal with a literal ghost? In 2022, a story would go viral about a security guard at a hospital in Argentina who claimed to have spoken with a customer, even though all evidence points to otherwise. CCTV footage would show the security guard, who was working on the night shift, suddenly walking up and opening the barricade, except that he was doing it for nobody. As the footage would show, the guard was clearly standing like he was attending to someone,
and according to the guy, he was. Per reports, the security guard claimed that at around 3 a.m. that morning, an elderly woman came to the lobby claiming she had forgotten something in her room. And so he took her name down and gestured that she should go up, as we saw in the video. The security guard even offers her a wheelchair, but she refuses, as evidenced by this clip. And after a while, the security guy just starts getting worried because she hasn't returned. And so he called up to her room and would be shocked to find that there was no one there. Even worse, hospital authorities would confirm that no one had been in the room the entire night. To his dismay, the authorities claimed that the elderly lady who had been in that room had died the day before their encounter. And the Oh, woman come on! was the same one that he had written down on his clipboard. If there was ever a sign to quit your job, it's safe to say this was probably it. Number 8. Inga källor på det här. För grejen är att om det här hade varit sant så hade jag velat se källor på det. Baby pusher. Ashley Scott, a woman from Tennessee, has claimed that she's had several run-ins with the paranormal since she was a toddler. From ghosts visiting her in her crib to the spirits that she's talked to, she's claimed not to be unfamiliar with supernatural occurrences. So I'm guessing that this one wouldn't have been much of a shock to her. Back in 2022, footage from the room of Ashley's son Gavin surprised many people, as it showed what appeared to have been a ghost pushing the boy. As the footage would show, Gavin had climbed up on a shelf while he was in his room with Ashley's partner Chris. Then, all of a sudden, this happened. Now, I don't know about you, but I doubt that babies just tip over and fall like that. Was the wind just too strong? No, wait! That's exactly what they do! That's what babies do! All of a sudden, this happened. Now, I don't know about you, but I doubt that babies just tip over and fall like that. Was the wind just too strong? Or perhaps it was a ghost giving little Gavin a Det är exakt vad bebisar gör! Getting the right angle. Located in Omaha, Nebraska, the Museum of Shadows hur lång claims är to den här be one of the videon? Jag most ska ta haunted med det. museums in the world. They claim to have thousands of certified haunted items, all of which have been stored away safely. While many might argue about the claim, the museum has shared several interesting pieces of footage to show the types of activities taking place, and this one definitely ranks as one of the craziest. Captured in 2020, the clip shows what appears to be the basement of the museum where several artifacts are kept, and just watch as a chair begins to rotate. Either that chair suddenly developed a mind of its own. Nej, or there's jag har igen. Frågan om rörelsen. Varför är det alltid i linje med hur du drar ett rep? Varför är det aldrig runt? Varför är det aldrig random? Varför är det alltid hur du kan dra ett rep från sida till sida? someone who does not want to be seen. Either way, I'm surely glad that I don't work there. En fiskelina klarar 20 kilo. Lätt att de kan göra det här. Det kommer inte synas. Number 6. A dog-eat-dog world. Seeing animals being scared can be pretty awful. However, for this clip, I'd really want to see what the heck was going on. The clip in question would be uploaded to TikTok in 2021, and it shows the harrowing moment where two dogs appeared to have witnessed something out of the ordinary. To begin with, the dogs start the clip barking pretty loudly at something, and then all of a sudden they stop for some unknown reason and stand still. Now, this in and of itself is pretty strange, but it also even gets worse. Det är det inte. Suddenly, the collar on the black dog gets yanked up and off, but we cannot see who or what had even caused it. Okej, han hundar sig. Den hund i It's en long bur. been rumored that dogs are capable of seeing ghosts and the paranormal, so I'm not going to dispel the probability that this could have been more than just a regular sighting. Number 5. Granny Wants In.
Joey and Amy Radke, a couple from Minnesota, made headlines back in March of Alltså kan jag säga att hundar skäller och sen att de stannar upp för att de minns. Jag vet inte varför hundar stannar upp. De gör det ibland. Och sen gör någon form av ryck. Det här är inte weird. Och framförallt inte om de sitter i en liten bur. Det är inte spöken. It's just dog things. Sluta. 2022 when they would release footage of what truly was a disturbing sight. Jag orkar inte med det According mer. to the couple, they had been out of their new home for some errands, but then kept the cameras on. Åh nej, to det see kom property. pixlar i min bild! And when they returned, they would be greeted by a harrowing sight. The figure appears suspiciously like an old woman in pajamas, and even Radke's pets were so Wait, what? Sa ni att det där var? pajamas. The figure appears suspiciously like an old woman in pajamas. På Commodore 64 eller? And even Radke's pets were so spooked that they literally ran for cover when it appeared. Igen, katter är inte en indikation på The couple något. had actually been warned that their home had been haunted by an elderly woman who had passed away while living there, but they ignored all signs, and I doubt they needed any more telling after this. Number 4. Here for a pint. You know, the fact that a person has passed doesn't necessarily mean that they can't still miss their hobbies, and for our next clip, it appears that someone deceased is still hankering for a nice brewski. In November of 2021, this clip would surface online, showing a strange moment at the Blue House Brewski. Vänta. Okej, så den här... In November of 20 Jag tänker anta att det här är en väldigt kort person som står under baren och vill ha ölen i munnen. 21, this clip would surface online, showing a strange moment at the Blue House Pub on Corporation Road in Hendon, Sunderland. As the clip would show, a freshly poured pint of beer suddenly tips over, spilling its content onto the floor below. The pub's owner, Darla Anderson, claimed that at that time she had actually heard that the location was haunted, but she Den har paid vi, any mind okej? to the warnings. Det är Frodo som vill ha bärs! Never saw anything weird before. Well, she may be well reconsidering now. Number 3, a jolly ride. Even if they're ghosts, I guess children will always be children. And like the live ones, it appears that a lot of ghost children really Jag kan just tro att can't det är wait du. to have fun. At least that's what it seemed like at the Barnsley Antique Centre in England. The shop, which is known to sell toys. Ja, and ja, antique det är items, Frodo, had det är an sant. interesting visitor Fast Harry in Potter. 2017. At that time, Daniel Parquet, a dealer of antiques at the center, suddenly saw Fast a Frodo. Bambi rocking horse on the ground. He immediately became curious as to how the horse had found its way to the ground, De här två har mördat någon. especially since there had been no rain or strong Ja, det winds var en around ring. the shop the night before. And so he checked out the surveillance footage and was even more freaked out. The footage begins with the rocking horse being placed gently on a platform, and then suddenly it starts to rock continuously, even though nobody or no thing was coming in contact with it. And then it appeared that whoever was riding the Bambi was having too much fun as the rocking horse swung so much that it fell to the ground. And hey, if it is a ghost child, can you really blame them? Everyone wants to have fun every once in a while, right? Number 2, the nervous guard. Vi är snart klara med det här och så kan jag bara göra något annat. Okej? If you're a security guard, it's important to always be alert, no matter what takes place. For Jay Brown, it appeared that this rule was literal. Nej, because spöa he was keeping spökbarnet. guard against Sparka what he på thought det. was a ghost. Spöa spökbarnet. In 2018, Jay posted a video on his YouTube channel where he had claimed that he saw a ghost, and sharing the surveillance footage from the hospital where he worked, he showed himself sitting in the lobby and suddenly jolting up when he saw what he believed to have been a ghost. I looked at it like, okay,
I'm like, okay. So I hesitated, so I just threw something because I didn't know what to do. Now, to be fair, you do see a bit of a whitish figure flashing in front of him, but while you might want to dismiss Jay, he's also claimed that he heard Man ska footsteps spöa before spökbarn. and even caught a ceiling light Slå dem i fall on its ansiktet. own. From the first video, but this time I guess it's getting used to me or something. I don't know. That's kind of creepy. I don't know. I don't know who it is or what it is, but leave me alone, for real. Because this is ridiculous. The guy could be telling the truth, you know. Number 1. The Pale Creature. In July of 2022, a mysterious figure made the rounds after being Jag håller med captured in Tom. Moorhead, Kentucky. The footage in question had been released by a media house that Och nej, är det inte Dobby den här gången? Är det något annat? Är det El Chupacabra? focuses on paranormal activity, and it immediately sparked a massive debate amongst believers of paranormal activities online and those who were skeptical. The creature could be seen with a hunched back, slouching and trying to look for something in particular, although no one really knows what it was. So far, everyone's been making suggestions Det kan bara vara en tjackis som har varit vaken några för många dygn. as to what this creature could be. Some would claim that it's an alien, while others claim that it could be a paranormal figure or a spirit. Some even believe it to be the Pale Man from the 2006 movie Pan's Labyrinth. Oh, shut the Honestly, fuck up. your guess is as good as anyone's. We live in a world that doesn't necessarily... Den här videon var så dålig. Ja, när jag duschar för kväll. Ja, jag tänker med Tom. I alla fall, fuck det här, fuck allting. Det är fredag, mina kamrater. Jag tänker fan gå och göra något annat. Tack alla er för att ni var här. Tack för att jag fick köra den här lilla streamen med er. Det var jävligt roligt. Även om det här var en pinsamt dålig spökvideo. Tack så mycket för din prenumeration, Raskolas. Jag kommer tillbaka på senast tisdag. Det var roligt för att det var så dålig. Jag vet. Jag kommer ta livet av mig. Det kommer jag inte alls göra. Ta hand om er. Ta hand om era djur. Var snäll mot era katter. Se till att ge dem blötmat i helgen. Era katter. Alltså. Tack för att ni kom förbi. By the way, kom ihåg att Tov, tack för att följa mig. Kom ihåg att vi i februari ska hålla en Civilization-turnering. Och om du vill vara med på den så länkar jag nu i chatten ett formulär du kan fylla i för att vara med i den. Ska vi se så jag får rätt formulär bara. Där har vi det. Jag tänker bara så att vi får rätt formulär. Om ni vill vara med i Civilization 5 så är vi där. Så hörs vi i helgen och det där. Ni vet vart jag finns. Det är bara att kontakta mig på DM på alla möjliga plattformar som Twitter eller Discord. Ni vet vart jag finns. Det är alltid öppet. Tack för att ni finns här. Vi hörs nästa gång. Puss på er. Nu får ni lyssna på Pokémon igen.